Nu startar Umeå Sport Academy. Vi är en idrottsakademi för 6-11-åriga barn. Vi kommer att träna en gång i veckan under hela skolterminen. Träningsgrupperna kommer vi att dela in efter ålder. Det kommer även tillkomma en del andra kringaktiviteter kring den vanliga träningen. Vi kommer att fokusera vår verksamhet på allsidig träning, motorisk utveckling samt att skapa en glädje till idrotten hos barnen. Deltagandet i Umeå Sport Academy medför inga förpliktelser för dig som förälder. Du behöver inte sälja lotter, baka bullar eller något annat. I den här idrottsakademin så tar våra duktiga ledare hand om ditt barn och sköter hela verksamheten. Ge ditt barn en god möjlighet till idrottslig utveckling och ett stort idrottsintresse. Välkommen till Umeå Sport Academy.